Batong är framförallt ett psykologiskt vapen. Det är inte särskilt effektivt, men om man exponerar batongen så slipper man i många fall att använda den. Just den här batongkursen som du kommer med på nu, det är ju dels en praktisk kurs som handlar om teknik. Hur man slår och hur man förerar sig själv och så vidare. Och den andra delen är att det är juridik kring det här också. Det är inte bara att ta den här och liksom ge sig ut på stan. Utan det är omgärdat av ett regelverk då. Så allt det här måste bli en symbios helt enkelt. Var får man slå på kroppen då? När vi lånar de här. Okej? Okay. Ja. Men det här arbetar mest med PL10 och då pratar vi om stora muskelgrupper. Och det är egentligen övre delen av armen och sen övre delen av benet och låret. Om du attackerar mig med, ja vad vet jag, ska du ta kniven till exempel. Det är ett superfarligt läge för mig, vare sig jag är polis liksom, eller privatperson. Ja, men då finns det egentligen inga begränsningar. Då kan jag försvara mig med en rostig såg om det vore så. Eller kanske drämma till det i huvudet om det är det som krävs. Polis, backa! Det är gärningsmannen, eller den som attackerar, den som sätter nivån. Jag brukar säga till mina studenter, man ska ju alltid jobba som att man hade en kamera här liksom, som bevakar allt som jag gör. För att om jag behöver ändra liksom, mitt arbetssätt eller min metod bara för att jag är iakttagen eller filmad, då är det någonting som är grundläggande fel. Ja, tänk på att allt ska vara en rörelse, inte två separata slag, utan bam, bam, och sen att du garar liksom, ansiktet. Ja. Har du då använt batong någon gång som polis? Det som började som ett inbrott i en lägenhet övergick senare till ett rån därför målsägaren var hemma och så vidare. Den här personen har ju setts med en pistol och så vidare då. Och han vägrar ta fram händerna så han har händerna på ryggen. Lite svårt för mig att avgöra här nu, då har vi en pistol eller inte. Men jag tänker inte ge honom en möjlighet att visa det då. Så att han efterföljer liksom inte mina uppmaningar. Så då slår jag honom på benet helt enkelt. Och då viker han ner sig då. Så. Han faller ihop då? Ja, mer handlar det om den här psykologiska aspekten. Det kanske inte gjorde så fruktansvärt ont, men liksom risken här kommer ett tillslag, gör så att han viker ner sig, vi sätter handfängsel och så var det klart. Snabbt byte, kör vi igen. Kom igen. Batongen har sett lite olika ut genom tiderna, men den här har man slutat med. Inte slutat med helt, alltså den finns fortfarande inom organisationen då. Men vi utbildar inte specifikt på den här längre, men den finns i polisbilar och i samband med SPT, fotbollsmatcher och så vidare. De här modellerna vi haft sedan millennieskiftet ungefär, de är lite längre än standardbatongen då, eller den gamla batongen. Som ni ser. Den här kommer i 21-26 tum då, det är de som är godkända. Batongens konstruktion och utformning, det är kanske 10%. 90% ligger hos användaren, hur man använder den, vilken teknik, vid vilka tillfällen och så vidare. I grund och botten, det här är en stålpinne liksom, och den ska man slå med. Det är vad det handlar om. Samla sitt upp. Ja, vad fan vill ni? Ja. Bra. Hur hårt slår ni med batongen då? Ja, ska man slå med den så slår man med för att få effekt. Så då slår man så hårt man kan. Vi kan inte komma med tomma hot, det skulle genomskådas direkt. Det finns ju ändå exempel på att poliser har använt batong och slagit gång på gång på någon och använt för mycket våld. Vad tänker du om det? Jag kan säga så här, det absolut viktigaste för polisverksamheten är att vi har liksom allmänhetens förtroende. Det är numret, överordnat allt annat. Annars kan man inte liksom bedriva ett effektivt polisjobb överhuvudtaget. Alltså vi vill inte skapa poliser som är helt handlingsoförmögna. Det skulle ingen tjäna på, varken samhället eller polisen själv. Då skulle man vara utbränd efter ett år i det här yrket. Är det rätt, då ska vi använda våld. Det är min definitiva åsikt. Så, nu! Mycket bra! Yes! Jaha. Vad har vi här nu då? Ja, i vår blodiga butik. Ja. Här har vi då olika typer av polisiära tillhyggen. Det här är ju den äldsta då, sabeln. Ja. Och den fanns ju med kan man säga från polisorganisationens början. På 1850-talet. Vi ska samtidigt vara medvetna om att även olika varianter på batonger har en lång historia. På den tiden var ju polisen lokala myndigheter. Ja. Man gjorde ett val mellan sabel eller batong. Och det var på många ställen så hade man batong. Får man känna här på den? Ja, just det. Den är inte jättetung då? Nej, jag har en sån här faktiskt. Jag fick en när jag gick i pension. Den försvann ur hanteringen. På 1960-talet i början där. Ja. Men fram till dess så har man dem i Stockholm och på de flesta andra ställen i landet.
Och det här är ju ett aktningsvärt vapen. Det här, det är ingen konst att döda en person med en sån här. Nej. Och det hände ju en del tråkigheter också. Man, ofta slog man med flata sidan just för att undvika onödig skada. Ibland så sopar man till och med baksidan så här. Mm. Men ibland så blev det då ett huggande och skärande våld så. Och då hände det vid några tillfällen att det blev tråkigt. Dock ingen som dog, men folk som blev väldigt illa skadade. Så då ersätter man den med den här, det får ja, man väl ändå säga. Ja, då tyckte man att det här är en antikvitet. Dessutom ganska olustig sådan. Och ja. Då gick man över till den här istället. Det här är väl ändå den klassiska batongen? Ja, det är en gummibatong. Ja. Problemet är med den är att du måste slå väldigt, väldigt hårt för att det ska funka. Va? Vet du, jag tror vi har lite bilder på hur det såg ut då på ja. 60-talet i samband med demonstrationer. För det känner man ju igen att man har sett polisen. Ja. Den här har man ju långt fram i tiden. Va? Mm. Men som sagt, det var en brist med den, att du måste klappa till nog så in i bänken för att du ska bita. Och slå i huvudet ska du inte göra, för då kan man mycket väl dö den som får slaget. Va? Ja. Att du späcker skan på. Ja, så då bytte man till det här då? Ja, det gick man över till de här istället. Skulle du säga att det är positiv produktutveckling det här? Ja, kanske. De är lite längre och... Nu ser man på ut den. Är det där? Nu har jag ju gått på kurs och jag vet. Du bara slår nu, Leif. Slå ut det bara. Yes! Ja, jag är inte med här riktigt. Det här måste vara den näst äldsta. Den andra löser man nämligen ut med en, man trycker där. Ja. Men då har man den här istället, en expanderbatong i stål. Och det vore ju konstigt annat, men det är helt korrekt som man säger. Man försöker slå på bärande muskler och sådär. Som överarmen så hänger överarmen, benet så viker de sig och så vidare. Men däremot undviker man att slå med huvudet eller ansiktet, för då blir det tråkigt. Ja. Har du då? Har du använt batongen? Aldrig någonsin faktiskt. Har du inte? Nej. Ibland har jag känt lust att skjuta folk, men det har jag lyckligtvis undgått. Men är de effektiva, snabba tånger? Ja, det tror jag väl. De är mer effektiva än den där i varje fall. Ja. Det skiljer ju längd som du ser. Och sen behöver du inte damma till då så hårt som du fick göra. Men där du får större verkan så att säga. Mm. Sett till slagets styrka. Ja, den här polisen är nu alltså åtalad misstänkt för misshandel alternativt tjänstefel. Vad tänker du när du ser det här? Ja, hon har en mer än 50% chans att bli frikänd enligt statistiken. Mm. Det är det ena. Sen har hon en väldigt bra försvarare, det är det andra. Så att vi ska nog inte man är ju oskyldig till det som man är dömd. Ja. Frågan är om det här är ett ingripande som är förenligt med hennes tjänst. Och polisens våldsanvändning den regleras då i 10 § i polislagen. Mm. Det finns en mängd situationer, ett flertal situationer där polisen har rätt att använda våld. Den som är vanligast i sådana här sammanhang, både absolut om man ser till mängden våldsanvändning och när man ser till sådana här fall, det är samma med olika gripanden. Mm. Att det uppstår en konfrontation. Den här personen som ska gripa sätter sig till motvärn och sen så smäller det. Vad tycker du då om precis det här exemplet? Ja, det är det där man sitter på läktaren och kommenterar. Jag skulle bra gärna vilja veta vad som har hänt innan. Alltså. Och hon är ju ensam, hon har visst sin hunden. Men det är inte mig hon ska ge sig på med käpp och gammal farbror med käpp. Utan det är en person som kan utgöra ett hot mot henne. Mm. Sen att det går överstyr, det är riktigt. Men där lämnar man ju, om det nu går överstyr så lämnar man ju utrymme då för en viss
varsamhet mot den som har gått över styr med hänsyn taget till situationen, så att säga. Många som har sett det här har ändå blivit väldigt upprörda, ja, men du sitter där och är väldigt lugn när du ser. Nej, jag tänkte som du, att jag har sett mer lyckade ingripanden. Och hade hon bara haft någon kollega med sig så hade det inte sett ut på det här viset. Nu filmades det här. Hur vanligt är det då att det går till så här? Att det är så här våldsamt? Det blir vanligare och vanligare att det filmas. Det är det första. Det beror på att alla numera går omkring med en kamera på sig. Ja. De här mobilerna. Och det ska vi vara väldigt tacksamma för. Det är till gagn för rättvisa. Ja, hur vanligt är det att det går till så här? Det är inte allt för vanligt, vill jag påstå. De flesta ingripanden som då involverar en viss våldsanvändning, de är betydligt lugnare än det här. Och det är inte ofta heller att poliser döms för att de har använt för mycket våld i tjänsten? Nej, det är mycket ovanligt. Det händer några gånger per år. Va? Inte mer. Och om vi tittar på åtal generellt så är det ju så att åklagarna vinner nästan alltid sina åtal. De vinner 8 åtal av 10, men när det kommer till såna här åtal mot poliser så vinner de mindre än 5 av 10. Ja, vi får se hur det går då. Ja, det får vi göra.